En liten stund. Frank Larsson, stenhård i byxan, Larsson. Hej. Hej. Kan du berätta för mig vad du tycker att det är passande och skicka paket med Nord, jag vill säga Nordfront, vad heter det? Postnord till polisstationen från vuxen.fucking.se. Frank efter mig trycker in mig i polisbilen igen och säger till, håll käften, sitt där, annars är det... Ja, jag ska inte säga mer, utan då är det out of character det jag ska säga, men skit i vilket. Vänta, va? Ursäkta? Dessförinnan. Det är han hade. Dessförinnan. Vad sa han? Dessförinnan så har han varit 3 gånger borta på autoexperten, för jag var och sökte jobb där. Och då har han varit där och pratat med honom, den här polisen. Och jag vill bara säga, det är det som är cool. Är det inte han? Är det... Det händer ju inget. Kolla mig på sen. Ja, okej. Men Frida. Frida? Ja? Kan vi ta hand om Marco då? Vad vet du vad så att vi kan ta hand om honom? Och göra en process. Vi behöver rensa upp lite. Det här ja, är det är en försvann från cellen nu så att vi har en till plats har vi. Han... Ja, men jag har plats i cellen. Guden tog nog han tror jag det är jävligt hårt. Ta Marco i alla fall. Så att ja, vi får, Marco kommer att vara kvar här en liten stund. Det är Frank som har det. Och han skojar du eller? Han sitter, vi håller på med en kille uppe i briefing nu så att vi tar han. Jag försökte, jag dog direkt. Tanken väger ju fan 100 ton. Jävla civilister. Jävla skjut alltså. Jag fick den rätt i hela fittan fick jag. Jävlar som sin spanat på mig. Det var sosso också. Men han är jättenöjd. Han fick välja tapeten själv faktiskt. Det var den han ville ha. Här är Alexander lite på vi. Ja, nej, du får inte. Kolla, får inte visa. Kolla på kinesungen. Ah, Erik har inga ögonen. Du är jättefin, Erik. Kolla på ledsen. Det är ingen far, du är jättefin. Din mamma älskar dig. Okej, nu går vi. Kan du ge mig en till kopp kaffe? Ja, men vad fan gör du då? Ja, men du kan ju inte dig med. Nu släcker jag loss in det här. Snubblar du trappan? Nej. Vad gör du? Jag tycker nog Erik strumpor, va? Var är BDSM-rummet? Det är... Erik, nu räcker det! I garaget! Alltså... Ja, jag hör dig! Alltså, sluta hålla... Nej, det är en utanför! Men vad fan? Jag har inte min stuv igång. Jag har det, Gata. Tack, jag blöder benen. Du, det är bra med reflexer, okej? Okay? Det betyder att man är alert, okej? Okay? Ja, jag blev... Jag där, min hjärna... Varför har du inte berättat detta för mig? Nej, men det är väl ingenting jag är riktigt stolt över. Det är ju inte så att jag går runt med skylt bara... Hallå, tjena på er. Jag har grävt i Gunillas fitta med 3 stycken dubbla lagers diskhandskar. Det luktade unket vatten. Hon har förmodligen inte rakat sig sedan 60-talet. Okay. Okej, ja, vet du vad? Jag ska bara kolla min Facebook, uppdatera min Twitter om diverse information. Vad gör du? Vad gör han? Vet du så att... Han skriver till skilsmässoistället. Vad är skilsmässoistället för att? Gick det bra? Start... Twitter! Frida, du behöver inte känna dig ensam. Hej då, Frida! Frank! Aj! Vad fan gör du? Akta henne! Vad händer? Frida! Du tar med, kom igen. Frida! Frida! Åh, herregud! Ja. Jag kör. Bit lugn heter det. Ja, nu dör vi. Det är inget gammalt köksbok, käften på det. Okej, okay, då vänder jag så börjar vi. Vad är mina hemligheter, Erik?
Och gör en sexleksaker. Men alltså för... Det är massa sådana. Det är tre buttplugs. Erik, kan du sluta hålla på så? Men vad tror du händer nu? Du vet att det är sånt här folk från Oddshot som kommer hit för att de har hört att någon skriker buttplugs hela tiden med sys. Vad tror du för folk det är? Nej, men vad tror du det är för folk som kommer från YouTube som tycker att buttplugs är det roligaste skämtet i världshistorien? Nej, men alltså seriöst? Jag tycker det är... Nej, men alltså jag menar allvar, gör det en gång till så du får inte bo här. Jag har en massa på dig. Vad fan är guldtruta? Vad är det? Det är för långt. Jag ser inte heller. Nej, det är för långt. Vad sa du, Erik? För långt. För långt. Släpp mig! Skjuta! Jag blir skjuten i röven, va? Alltså, såna här jävla horsnipers som sitter i en liten klippa och bara mest kill feel alone, ingen är träffat mig ingen gång. Han är där framme! Ja, men... De är nere på högerkant. Nej, men... Sök inte hjälpa mig, hur kommer du? Där då, alright. De är på min kropp här förbi oss, ovanför. Sköt han i röven, gjorde jag. Jävlar många på den här din. Och ser inte dig. What? Ja, vilken panik jag fick. Jag sticker. What the fuck, hej Marcus. Au. Oh. Kan ni gissa vad som har hänt då? För helvete, det är för jag. Va? 2 år, Nadine! Ja, men för fan, släpp det! Nej! Ja, men det är faktiskt... Jag har hört. Varför är det där? Om jag hade sagt att jag försökte rita... Jag har ägnat 2 år i bilden om att rita en penis ovanifrån! Det här är inte fucking papercut popsen, det här är djupa så... Vad är det för fel på dig? Jag var kreativ, okej? Okay? Hur fan kan jag tycka att det är papercut? Det här är ju för fan genom hela handflatan. Tycker du är väldigt dömande nu? Ja, och det säger hon. Som är på mig om att jag är göteborgare. Är du märkt att du är från en jävla grotta i alla fall? Det enda du vet är yxor, kött och bröst. Ja, det enda du uppenbarligen har i huvudet är ju penisar ovanifrån. Nej, konst heter det. Haha, ja, ja. Ska Holmgren för DJ? Är du färdig nu? Okej, Holmgren tar över då. Det är ju att jag poängterar. Hej onkela! För att jag, det ska vara okej, okay, okej? Okay? Du ska tycka att det är okej, okay, okej? Okay? Men det är helt okej, okay, okej. Okay. Jo. Man kan inte gå och äta sill ur sillburk. Nej, man kan inte vara vän med en göteborgare heller, men titta, här är jag. Burn. Jo, ge mig en till komplimanget. Är Skåne, som en potatis såklart. Sen ligger Blekinge här. Blekinge ser typ ut så här, det ser ut som en man. Det där ser inte ut som en man. Det där ser ut som en... Vad ser det här ut som? Kan ni säga till mig vad det här ser ut som? För mig ser det ju då ut som en potatis med en haj då. Vad tänker ni på? Okej, ni tänker penis. Ja, men det är såklart ni gör det. Här över. Nu zoomar jag nu. Här över. Ligger då Småland. Okej. Okay. Lyssna på mig nu. Kan ni gissa var Göteborg ligger? Var fan ligger Göteborg? Här ligger typ. Här ligger Göteborg. Kan ni gissa vem det här är då? Och bakom här är en grotta. Okej. Okay. Här bakom är en grotta. Är det. Där innanför grottan